Här har vi då Adidas Uber Sonic 4. Det här är väl den absolut mest populära paddelskon bland eh, elitspelarna. Eh, vi kan se genomgående de Adidas-spelarna väljer att spela med denna. Eh, varför är väl det också för att den har ganska lika egenskaper som Barricaden. Det här med att den har en stabil eh, sula och ett, en mjuk ovandel ovanför sulan och sen en väldigt följsam ovandel. Eh, lite lättare sko än Barricaden. Upplevs inte lika klumpig men ändå lika stabil som man får det stödet. Men man, man ligger lite lite närmare backen. Det är inte lika hög klack vilket kan vara lite jobbigt ifall man, ifall man vill liksom jobba intensivt med fötterna. Den här har ju också då så att säga en, en sula som är anpassad för alla underlagen. Just denna här då är ju som man kan se ett väldigt bra fäste för lite mer sandbanor. Så att det ska man också titta på när man väljer så att man inte tar en sko så att den inte passar sand utan man vill ju ha det fästet för det underlaget man spelar på mest. Men, men det här är som sagt, den, den spelas av eliten av en anledning. Det är en väldigt bra sko och extremt populär och väldigt snygg faktiskt.